Alltså jag ser jätteemo ut i mina armar. Det är ingen vit bil. Nej, ni får ta en röd bil. Det blir en röd. Och åka med fingern. Låt dem hoppa ut den röda, kör ut på vägen igen. Okej, hoppa ut. Vi måste hämta våran lastbil. Hoppa ut. Just jävlar. Ska vi hoppa ut allihopa? Vår lastbil står ju på berget där. Ja, hoppa ut. Ska grupp 3 hoppa ut? Hoppa ut. Grupp 3 hoppa ut. Bara grupp 3 är den. Men jag ser den här fin, den kommer igen. Ja, nu börjar jag backa. Det är bara backa på. Backa på. Vänta. Klart bakåt nu, grabbs. Ja, klart bakåt. Ja, men stå inte right. Bakom. Backa. Ska jag hämta våran bil, eller? Jajamän, det är small som fan där uppe. Så var det uppsittning här. Jag tror det är dags att skynda så ordentligt i så fall. Vi får inte alla plats i de här två. Kilt från Hampe. Ja, Hampe blir kvar då. Han får glida med de andra. Ja, Hampe, du får vänta så länge. 4, return to formation. Du är jävligt fort nu. Okej, är det rakt österut? Upp, rakt på. Rakt upp. På, yes. Ja, typ. Börde med vägen, rakt upp för berget. Bara. Ja, rakt upp för berget, ja. Men inte på stenarna. Nej, stenarna, de håller. Stenarna är ja, det är inte bra med. Nära stenarna. Jag ser bara baklänges, jag. Vad är det som händer? Ska vi se det? Ja. Skulle vi väl hämta en bil till den? Oj. Nu smäller det här. Vi kör väl runt eller? Ja, vi hämtar en fordon. Det smäller som fan bort. Det vet inte fan vad som händer, men vi hämtar den. Ja, shit. Det där var nog vår bil. Ja, grupp 1, vi observerar indirekt eld och någonting som brinner. Hade ni parkerat er förra bil uppe på ett berg? Det är antagligen vårat gamla fordon som smalt. 4! Där var me. Oj, du är skadad typ. Jag ser bara liksom en krater. Kör framåt. Det här är inte kul, men kör framåt. Ja, det är dina ord. Det är bomben som faller här. Jävlar! Det är bomber på Nashville. Det är farligt bomber här borta. Jag leder den och bara avbryter och kommer tillbaka. Ja, det är bomber som faller runt och vi tar dem där. Vi är rädd! Ja, det är så jag jobbar. Ja, vi hoppar över murar och grejer. Men det är skitkul. Jag ser helvete på vår bil alla fall. Den är körd. Ja, den är död. Ja, de hoppar upp. Jajamän, vi är på väg tillbaka. Vi är på vägen nu igen. Va? Ja, ni stressar mig! Vart tror jag? Får alla plats i två lastbilar? Kan du bestämma dig? Negativt, jag försöker skicka iväg. Skicka iväg andra grupper. Det är helt fel. Det är på höger sida, det är på höger om basen som jag blivit jämnade. Oj, jävla det är vi. Oh, mur. Jävla kilt. Hampe skjuter åt inte. Jag tror honom ett. Ja, det är uppe. Hej! Och det satt ju massa gubbar där! Tänk om du körde över någon. Det tror jag inte, men helt plötsligt satt en massa gubbar här. Stanna ner, jag tror. Stopp, Hampe bakom oss. Är det Hampe? Nej, men. Se om de behöver sätta sig i de här bilarna.
han kommer inte. Backa till de andra gubbarna igen. Nej, jag backar inte, jag kör runt. Det här var det mest panik, jag sitter och kollar där. Då ser jag artilleriet faller runt om oss. Jag bara... jag ser en massa granater bara faller på himlen. Bara hoppsan. Det är så jävla gulligt. Jag kommer inte med bilen så här. Hej, hej. Det är tur. Grupp 2, vänta den där till man kan få öppna mer i EMU. Ja, vänta. Det tar inte. Ja, det var fin körningen. Fan vad läskigt det där var. Jag vill bara, oj det är fan. Men kan vi åka härifrån? Ja, vi lägger till så vi har kommit en bit på vägen här. Kan du skylla på dem i radion? Ska vi vakta då eller ska vi sticka? Vänd dem och kom tillbaka till röda bilen och se om vi kan lasta upp alla. Ja, vi måste vänta på att den röda bilen kommer tillbaka till. Alltså vi hade Mårtars i ansiktet och ni bara chillar. Ök här. Jag är borta och kollar, för fan vad kul det såg ut. Först körde ni rakt. Vänta, nu stoppar ska vi plocka upp extra bilar eller? Oh, kör fram, gör det. Go, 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 go. Vänta, stopp. Ja, men. Varför hoppar du av? Jag skulle köra tillbaka, fick jag order. Ja, men. Ja, men ni säger kör, kör, kör! Varuskommando, det är ingen som har hört, eller? Nu kör vi. Ja, ska jag köra rakt fram eller bakåt? Du får inte backa förrän jag sagt att det är klart. Håll gas! Ja, men... håll gas! Ja, men... jag hör folk som säger hoppar öv och kör, kör, kör samtidigt. Alltså nej, det var bra kört alltså. Four, disembark! Bra! Alltså såg du det där? Vi stod och kollade på den. Ännu fordon? Det är vi, vi har fått en röd bil. Ja, vi har fått en till bil också. Rörmarkera fienden, skjutna. Var det andra bilen? Sjukt isynk och bara flög iväg. Oj då. Den stannade till till slut på vägen. Så, men vi tänkte att... Är det rest in peace från grabbarna eller? Jag vet inte, jag trodde det var på hela gruppen först, men vi åkte igenom dem typ. Hey, sweet. First aid. Det var som om de... Jag hör fordon. De kommer här, de kommer här. Är det bakta på sig? Ja, oj, oj, oj. Bort från mig. Grabbarna diesel. Yeah. All right, gruppchefer, vi kan ta oss hit bort. Då kan vi planera. Är redo för sjösen. All right. Sjös från spaningsgruppen 1524. Militärt område södra Telos. Fyra skyttesoldater bevakandes i grön kammo från Sittbukta. Jag hör inte vart. Vänta, vänta. Det var ingen. Ta höger, höger, höger. Sydöstra och den östra ingången ser vi skytte på. Sen har vi ingen koll på vad som är bakom de stora kupolerna. All right, vi väntar att resten av grupperna kommer fram. Är de att rapportera fordon framme här på markören? Nej, det är vi som har planerat. Det är våra fordon. All right, ska vi utgå med alla grupper till sina positioner då? Ja. Yes. Så grupp två. Yes, jag kommer att skicka iväg grupp tre till deras lekposition bara så jag själv kan kolla på hur stället ser ut. Men det är ändå på vägen dit. Men vi utgår. Utgår. Grupp tre kommer. Grupp två, samtidigt där. Jag följer med er notis upp till min grupp. Så det är rakt västerut här. Ja. Vi är öst. Behöver ligga någonstans här.
koordinaterna på alla fall. Där har vi byggnader här framme. Ja, Silberg från Tugtot, er position fråga skog. Utmärkt med spaningsgruppen, vi är sydöst kommande. Ja, de är hit bort. Antagligen ni hade dragit tillbaka oss. Fick jag höra dem här någonstans? Ja. Ja, här borta, de är här borta. Guys. Hello. Hallå. Grupp 2, grupp 2. Nej, grupp 1. Jag har tagit det där moträttslopp. De är inne i huset här. Grupp 1, är ni här inne eller? Ja. Ja, yeah, all right. Tja. Kom ut med handen i byxorna. Nej. Nej, det kommer du inte behöva. Vi kommer vara ganska tajt. Ja, det är ganska gött här ute på något späck och se. Ja, det är det. Van Bortse, hur många medkits har du? 6 tror jag. Ja, vad bra. Ja, för jag har 2 stycken. Jag menar 3. 3. Jag har 2 stycken till. Tyst. Fan, läs på sköt. Vad fan var det som lät? Jag ser en stor röd flit. Det kan ju vara Tom, eller skicka som du på. Ja, ah, släng ner dem där. Vi rör oss framåt nu en bit. Från grupp 2, förbindas från. Precis, det är nog skägget. Grupp 1, senaste sändningen har plottat. Grupp 3 har börjat femma. Grupp 3 kommer röra sig närmare längs fältet och vi inväntar, inledningen av anfallet. Ska se, vi rapporterar 2 vakter vid vägen, bara en kikare här. Vi smyg vid fram här, kuka. Ja, precis vid den nordöstra ingången har vi tågten. Ja, grabbar, det känns som de börjar röra sig. Faktiskt skjuta på ägget. Ja, först ska vi vänta på att vakt kommer. Ni sänder båda samtidigt på repeterad. Vi ser lite mer rörelse inom området, vi måste nog dra upp tempot och anfalla inom kort. Ja, det är taget vid... kan försöka ta oss närmare, för nu är vi vid markeringen i södra Telos. Ja, grupp 3 vill på att ta sig längre fram på fältet, så långt fram vi kan. Invänta inledarna i alla fall. Var? Gradtal. All right, ignorera honom. Vi tar oss lite längre fram. Är han till höger eller vänster om ingången? Jag ser det. Jag ska kolla. Han är till höger om ingången. Ser inte. Han står och kollar med kikare rakt in i väggen. 001 grader här. Han står bakom staketet. Från min position nu här sett. Där är det. Nope. Ja, rör framåt. De börjar bli lite alltså, finen börjar röra sig på det ganska mycket. Grupp 3 från grupp 1. Vi observerar en soldat som har gått utanför barriärerna vid er inbrytningspunkt. Det är taget. Grupp 3 är ungefär 100 meter från kompaniet just nu och är redo på ett anfall. Det är de rapporterat till en soldat som tagit. Han har tagit och grupp 2 sen observerat. Ni kan bara skjuta dem och se det. Grupp 1 är de som försöker ta en forskare levande. Grupp 3 sa vi väl. Grupp 1 är ni. Från grupp 2. Precis, jag säger vi ändrar sig. Nu sänder ni båda samtidigt, men jag repeterar. Det är grupp 3 som kommer att ta en... ta gisslan levande. Ja, det är taget. Vi framrycker inom kort där. Ja, nu gick larmet. Larmet går. Föreslår att ni skjuter iväg med raketen och tar fram nu. Håll. Ja, vi vaknar på raketen sen framrycker vi. Ja, ge vi ihjäl nu. 4.
Bultra. Ingen värmesignal i detta eller? Full träff, full träff. Framåt, framåt, framåt. Det är taget framrycken. Grupp 3 framrycken. Skjut iväg alla raketer ni har när ni börjar rycka fram grupp 2. Kontakt. Nej, vi håller spara och se om det kommer ett motanfall. Ja, okej. Två stycken, vänster sida om han som ligger så en kille i bussen också. Rör framåt. Jag tror att rör mig framåt, rör mig framåt. Den man bakom. Är det kanske skägg eller så är det med IR? Jag vet inte. Lutar den jävla. Jag lånar bussen. Först att samtliga grupper liksom markera genomsökta byggnader sen så vi vet vad som är kvar att genomsöka. Han skjuter om man. Fan, han är nere. Jag tar skjuter andra sidan. 1-6-1-1-6-8. Waiting! Ampe, jag fixar det. Ta det lugnt. Jag tar honom. Nu gick han ner. All right. Och vi markerar alla byggnader vi genomsökt. Kontakt nere. Right. Vambo, Figgen, ni är första skyttegrupp. Jag har tagit grupp 1 fortfarande. Det är din vänster. Han är på dig, Figgen. Kör du. Ja, nu är ammo bara. Håll ett öga mot tunneln bara för att det finns vakter där sånt. Kontakt höger, igången. Du och han inte dör. Nu då. Nere. Vi har ett hus bakom oss, Mambo. Är det någon som ligger där? Nej, det är han som jag sköt. Under fire! Träffad. Öppet, ja. Ja, det är huset där. Skitsamma, skitsamma. Åh, jävlar. Fan vad dålig den här var, helvete. Jag var träffad med fortfarande uppe. Det är massa folk där inne. En träffar, en död. Död. Har vi lägger 3, jag lägger 2 inne i byggnaderna. Det är rakt fram. Ta ammo i tiden. Grupp 3 rör sig nu norrut. Compoundet och säkra. Det tar vi till att vi befinner oss nordöst och säkrar utsidan först. Ja. Ja, yttre delen av innegården. Melis kommer in här nu. Ja, det är klart här. Sköt ni ihjäl en? Nej, vi har inte sett någon forskare vad jag vet. Right, plocka på er, byt bort er M5 om ni kan. Här har du laser. Jag har plockat på den. Awesome. Ta den! Åh, jävlar! Är du till vänster, Bigge? Ja, jag är vänster. Jag hänger på dig. Jakta Fenlis också. Grupp 2, jag tror vi är strax väster om en position. Här har vi en dor. Ja, jag har en forskare. Åh, jävlar! Det är taget. Grupp 3, jag har en forskare nu. En forskare nere också. Nej, nej. Det är två stycken. Det är två stycken. Grupp 3 har en forskare i förvar. Jag kan ju follow me på, men det händer inte så mycket. Ja, jag tror vi tryckte samtidigt. Aha, okej. Okay. Får radio in kilt till den stora. Repeterar. Grupp 3 har en gisslan i säkert förvar. Ja, från grupp 1 är uppfattat. Vi har nedkämpat 3 stycken. Jag kan klä ut mig så han har fuskat lite. Okej, då
Hör ni mig? Vi har sett vad fordonen gör. Ja. Problem, vi har lite... Vi har två gisslan följer efter oss. Jag vet inte vad kvar är längre. Jag kommer dö. Jävla vambos, jävla rädda oss. Alla gruppchefer, vi har lite problem med att få gisslan att följa efter oss. Vad fan ska vi göra? Det tar vi inte, men... ska vi försöka hämta en bil och... Nej. Ja, vi jag har aktivitet här hos mig nu. Jag har någon som öppnat dörren här. Snack! Nej, han är... Ja, det är Gud. Rapportera in att det är Gud som är på besök. Figgen, vad fan är du nu? Jag kan göra follow. Men jag är vid Vambo. Han bara, den store ledaren verkar vara på besök här. All right. Från grupp 3, vi är vid gisslan just nu. Vi håller där så länge. Fan är store ledaren någonstans? Han är osynlig här ibland oss. What the fuck? Det är mer som en spirituell ledare. Jag kollar med era fötter. Du ser ut som en jävla turist. Ghostbuster! Jag hittar sådana här, kolla här då. Da, da, da. Nej, det där är farligt. Jag vet, jag har den i väskan. Jag har den i väskan faktiskt nu, jag vill testa bara. Ja, vad fan ska vi göra nu då? Jag försöker få med att syssla och sticka. Vi försöker jag inte vilja Salim, Salim, se om han kan hjälpa oss. Okej. Ja, jag vill inte skulle... Ja. De hade vi. All right. Go. Ja. Yeah. Right, grupp 3 gisslan är avrättad. Nu tar vi oss på fordon då. Men vi har fordon här. Skitbra. Nu jävlar ska jag köra. Häng on, häng on. Vilken bil? Ja, grupp 3. Vi tar det. Contact. Alter.